Och jag tänkte börja med att prata lite om titeln. Så ni ser så är titeln ställd som en fråga. Och jag hoppas att efter det här föredraget att ni får lite mer förståelse för vad. Och det här med att namnet material är inte specificerat. Ofta så brukar man ju specificera material till något specifikt, till exempel metall, trä, glas eller någonting. Och oftast när man tänker på material så kanske man tänker på fasta material. Men den här företeelsen behöver alltså absolut inte ha någonting med fasta material att göra. Utan det kan också ha med flytande material att göra. Och det jag forskar på, det är så kallade superlegeringar. Det är alltså legeringar som klarar av att ta upp stora laster vid höga temperaturer. Men för att göra det lite mindre abstrakt så tänkte jag att göra en liknelse vid någonting alla ni känner till och har förmodligen hemma. Och det är en honung. Och som ni vet så kan honung både finnas i fast form, men den kan också finnas i flytande form, den här honungen. Och man kan få en fast burk honung att bli flytande. Och man kan få den flytande honungen att bli fast. Det kanske ni har tänkt på. Och hur kan det då komma sig att man har ändå samma burk men ändå helt två olika tillstånd? Om ni tar en sked och stoppar ner den i den fasta honungen så är den ju väldigt hård. Man kan inte röra runt så lätt. Men det kan man göra i den flytande honungen. Och ändå så är det samma material. Det är ju honung, båda två. Och det beror på mikrostrukturen i materialet. Det är det som bestämmer väldigt mycket av egenskaperna. Och här ser ni en bild på en burk stelnad honung taget i ett mikroskop. Så vad är det vi ser här? De där runda svarta prickarna, det är luftbubblor. Så det har bara kommit dit när jag tog det i mikroskop. Och sen så ser vi de där vit-gul-blåa fälten. Det är sockerkristaller som har fällts ut i honungen. Och sen så det andra, det mörka här, det är en matris. Som består av vatten och honung som är löst i varandra. Och hur stora är de här kristallerna nu då, kan man undra. Och då ser ni längst ner här på bilden så finns det en skala. Och den här skalan står det 100 mikrometer, står det där. Och det motsvarar 100 mikrometer i verkligheten. Så om vi tar den skalan och jämför med konerna så kan vi se hur stora de är. Och hur stor är då en mikrometer? Och mikro är ett prefix till meter som betyder 10 uppe till minus 6. Det betyder att skulle jag ta en meter som är ungefär något sånt här så får jag dela upp den i 1 miljon lika stora delar så får jag sträckan 1 mikrometer, alltså oerhört liten. Och det kan vara lite svårt att tänka sig hur mycket 1 miljon delar av en meter är. Så då kan man tänka sig 1 millimeter. 1 millimeter är väl någonting sånt här, va? Och så delar man den 1000 gånger i lika stora delar. Då får vi sträckan 1 mikrometer. Så jämför vi här nu då. Då ser vi att sockerkristallerna kanske är någonstans 80 mikrometer stora eller något sånt där, va? Och det kan jämföras med storleken på ett hårstrå som är någonstans kring 50 mikrometer i diameter om man skulle mäta det. Och hur kan det nu komma sig då att vissa honungar har den här sockerkristaller utfällda i sig medan andra honungar inte har det? Och man kan få, hur kan man göra då för att lösa upp de här sockerkristallerna? Jo, det handlar om någonting som heter löslighet. Det är därför vi får de här sockerkristallerna. Och det har med ämnens förmåga att blanda sig. Det är det som är löslighet. Om vi till exempel tar 35
en deciliter vatten, så kan vi lösa 35 gram salt där i. Skulle vi nu hälla i mer salt, då kommer saltet inte vilja lösa sig i vattnet, utan den kommer lägga sig på botten längst ner och bara ramla ner där och inte hända någonting mer. Om vi nu skulle byta ämne till exempel socker, då kan vi ha hela 200 gram socker i den här deciliten med vatten innan det blir mättat. Om vi nu skulle ändra den här temperaturen så vi gör den här vattnet varmare, då kommer vi kunna lösa ytterligare mer socker eller salt. Så den här lösbarheten, det beror inte bara på vilket material vi har också, utan också vilken temperatur. Och det kan vi utnyttja nu om vi vill ändra strukturen på våran honung. Så om jag tar och värmer min honung samtidigt som jag filmar den i det här mikroskopet, då ser ni dels så börjar det röra sig lite långsamt så här. Men sen så efter ett tag så kommer de här sockerkristallerna att lösa upp sig. Och det beror på att vi helt enkelt ändrat gränsen för löslighet. Så vi kan lösa mer socker i vatten när vi värmer på honungen. Så anledningen till att vi kan få en honung som i rumstemperatur är flytande, det är ett knep att göra det att ha lite mer vatten i. Så om det är mer vatten i förhållande till sockermängden i honungen, så kommer det inte bilda några kristaller. Och nu ser ni här på filmen att de börjar så smått att lösa upp sig. Ni ser att de är nästan helt försvunna. Och den här upplösningstemperaturen för honung sker någonstans kring 35 grader Celsius. Om du nu tar den här honungsburken som vi har upplösta sockerkristaller i, så låter vi den stå i rumstemperatur 20 grader under längre tid. Då kommer vi få ny utfällning av sockerkristaller och vi får tillbaka vår stelnade honung. Men det tar lite tid, det kan ta några dagar eller några veckor, men vi får tillbaka dem. Om ni då vill bibehålla den här klara honungen, så skulle ni kunna stoppa in det i frysen. Då kommer diffusionen, alltså rörligheten på atomerna, blir så långsam så att det tar längre tid för honungen att bli kristalliserad. Precis på samma sätt som vi har sockerkristaller i honungen, eller kan ha sockerkristaller i honungen, så kan vi genom att blanda olika metalliska material få utfällning, och då kan vi bilda såna här små partiklar i ett metalliskt material. Så det här är en bild på ett metalliskt material med partiklar i. Och varför är det så bra att ha de här partiklarna om man vill göra sitt material starkare? Jo, det handlar om att man förhindrar förflyttningen utav atomer som finns i ett material. Om jag har en plåtremsa här, och så tar jag och böjer den bara lite grann, då kommer vi gå tillbaka till den ursprungliga formen. Den har inte ändrat form nu. Men om jag böjer den mycket mer, så här, och sen så släpper jag. Då har vi fått en ny permanent form på mitt material. Och vad har hänt då i materialet när jag har skapat den här nya permanenta formen? Jo, jag har förflyttat atomerna. Så atomerna inuti här har rört sig. Och ett sätt att förhindra den här atomrörelsen, det är att ha partiklar i vägen för det. Och det här är ett material som har deformerats så här plastiskt. Och då har ni ser där att de har gått sönder, så att de har skjutit sönder en del partiklar. Och när man gör det skapas det väldigt mycket energi, går åt väldigt mycket energi att göra det. Så därför blir
material är starkare. Det hindrar den här rörelsen av atomerna. Och det är precis likadant för honung. När du har sockerkristallerna i honungen så hindrar det rörelsen i din sked. Hur kan man då skapa den här mikrostrukturen i ett metalliskt material? Jo, det kan man göra genom att, eller det gör man genom att värmebehandla materialet. Det sker i två stycken olika steg i huvudsak. Först går man upp i en förhöjd temperatur. Och den temperaturen ska vara så hög så att samtliga atomer kan blanda sig i varandra. Och vi får en ren homogen lösning. Så vi går upp med vårt sockervatten så mycket så att allt socker har smält. Sen sänker vi temperaturen på mitt metalliska material. Och håller den där under en längre tid. Då kommer vi få utfällning av de här partiklarna. Och två vanliga material är väldigt huvudtyper av metalliska material är väldigt vanliga att använda sig av den här tekniken. Och det är dels aluminium. Och då har man aluminium och som mangan eller magnesium eller zink eller någonting i en liten mängd. Och så skapar då de här små partiklarna. Och så finns det en klass som är nickelbaserade. Så vi har stor mängd nickel. Sen så kan man stoppa in andra små ämnen, niob och aluminium och sånt. Och då kan man bilda de partiklar här. Så det vi ser här är nickelbaserad superlegering. Och de vita prickarna här nere, det är utfällda partiklar. Den här, det är två stycken olika bilder här, en till vänster och en till höger ser ni. Och det är alltså exakt samma material. Men vi har åldrat det här olika länge. Så vi har hållit den vänstra bilden har hållits i 750 grader i 2 timmar. Medan den högra bilden har hållits i 4 timmar istället. Och som ni ser så är partiklarna mycket större. Och det finns mycket färre av dem i den högra bilden än i den vänstra. Och genom att manipulera materialen på det här viset så kan vi ändra de mekaniska egenskaperna drastiskt. Så vi kan få samma material och få väldigt olika mekaniska egenskaper. Hur stora är de här partiklarna då? Då ser ni att det står 0,1 mikrometer där nu längst ner på skalan. Och då kom ni ihåg att en mikrometer var en tusendels millimeter. Och där står det 0,1 nu då, så då står det en tiotusendels millimeter i den här sträckan. Och så ser ni att man får plats ungefär med 5 stycken partiklar där av dem i den vänstra bilden och 3 till 4 partiklar i den högra. Så den är alltså en sån där partikel i diameter, alltså 0,025 mikrometer stor. Och då går man ner till nästa skala och det är nanoskalan. Så den är alltså någonstans 25 nanometer i diameter, 30 nanometer i diameter, en sån här partikel. Så det är väldigt, väldigt, väldigt lite, men det förändrar ditt material, materialets egenskaper väldigt, väldigt mycket. Och det jag håller på med och forskar kring i huvudsak, det är att skapa materialmodeller, matematiska modeller som kan prediktera hur stora partiklarna är i när man har utsatt ett material för en temperaturcykel. Och det vi ser längst uppe här, det är lite bildkollage här, men längst uppe där så står det welding direction. Det är en bild på en svetssimulering i ett dataprogram. Så vi simulerar hur svetsprocessen ser ut i ett dataprogram. Och med hjälp av den informationen så kan jag sen beräkna hur partiklarna förändrar sig i den här svetsen. Och varför är det viktigt? Jo, för att
när man är ute och flyger så används de här nickelbaserade legeringen i flygplansmotorerna. Flygplansmotorerna svetsas ihop ibland. Och då vill man kunna se hur partiklarna ser ut i och omkring svetsen så att man vet hur materialegenskaperna är där. Så det är liknelse mellan en superlegering och en honung. Det är exakt samma process och vi får två olika material.